flygits ner till Turkiet nu. Det är det här jag är just nu. Snurrar mycket kring fotografen Jan Grarup just nu. Tror han har fått storhetsvansinne eller? Just nu går en film Krigsfotografen i Danmark åtminstone. Och jag fick med mig Jenny Leyman och titta på den. Kolla här. Jag har alltid varit den här torse där skrev och reiste ut och var för alla möjliga farliga steder. The other journalists, they don't do it. They don't put themselves in that much risk that you did it. I have 4 kids at home. They need me back. I need to make money for them. Och det har också alltid givit mig sån en eller en ro att jag visste att worst case scenario, alltså, så hade de deras mor. Min ex-kone blev skidsyk. Hon har fått kraft i hjärnan. Vi står med en mycket, mycket allvarlig diagnos som i yderste konsekvens kan betyda att hon inte överlever. Det vet barnen, och det vet hon, och det vet jag. Jag syns inte riktigt, jag är stressad. Nej. Man kommer riktigt nära Jan Grarup på hans familjeliv och sådär. Och har du chansen så tycker jag att du ska gå och se den. Du har säkert sett hans bok Shadowland. Hemma i bokhyllan har jag också hans senaste fotobok And Then There Was Silence. Ett riktigt praktverk på 5 kilo. Och har du inte den så tycker jag du ska skaffa den. Som om inte filmen räcker så släpper han också en självbiografi som precis kommit till bokhandeln. Förra hösten ringde Jeppe Wikström mig, vd på bokförlaget Maxström, och frågade om jag ville vara med och jobba på ett bokprojekt de hade på gång som de kallade Nordic Life. Min uppgift blev att finna så många fotografer som möjligt i hela Norden och se till att de inte gjorde samma saker. Nu har det varit både boksläpp och vernissage på Fotografiska i Stockholm. Och när jag var där så hann jag också se Salgados fina utställning Gold. Det var en fin vernissage tyckte jag, men man kan också fråga sig varför man gör ett sånt här projekt. Man kan fråga sig varför man gör en sån här sak, varför vi vill ta den här typen av bilder och gestalta det i form av en bok och en utställning och så. Men jag tror man ska sammanfatta att vi vill att det här ska utgöra en motvikt till det som normalt sett skildras i media i form av kändisar och krig och katastrofer och politik och sånt. Och det bör vi kanske, det ska skildras, jag är inte helt säker på kändisarna, men det andra är viktigt, men det är ibland så att du tror att världen ser ut så. Så vi har velat utforska andra delar av vardagslivet med vardagsliv och vardagslycka. Och då har vi tagit hjälp av ett stort antal fotografer. Jag fick lära mig det här projektet att 98,5% av all näring i kaffet hamnar aldrig i koppen, det har i sumpen. Så det är fantastiskt att odla i. Så man vet, och det är perfekt att odla svamp. Då odlar man alltså på det här sättet på väldigt liten yta. I
navet i det här projektet har egentligen bestått av två personer, ska jag säga. Det ena är Lasse Dahlberg då, som är bildchef och den som har hållit ihop hela projektet. Lasse står och bortar och filmar, så att han kan inte vinka, men ge en liten applåd. Och han har varit sekunderad av Marianne Lindgren, som har jobbat med oss i många av de här projekten, och henne är ordning på. Jag hade kontakt med nästan 1000 fotografer till det här projektet, och nu finns boken här. Boken är på 360 sidor och rymmer över 200 bilder. Den finns i bokhandeln, och boken är också översatt på många olika språk. Isländska, norska, danska, finska, svenska, engelska bland annat. Som du säkert sett så har den amerikanska fotografen Lauren Greenfield utställning på Louisiana i Danmark just nu. Jag tog tåget över till Köpenhamn och så fick jag åka med Linda Kastrup upp för att se utställningen. Jag är imponerad av Laurens driv, att hon har jobbat så många år inom samma ämne. Men också att hon riktar kameran mot ett annat håll än vad många andra fotografer gör. Jag har också hunnit med en fin kick-off med mina kontorskamrater på Söderhavet där jag sitter. Så släppte Åke Eriksson en ny bok, och den kom i brevlådan. I vanlig ordning så ställer tidningen Politiken i Köpenhamn också ut WordPress-foto nu under hösten. Varje år tar de hit WordPress-foto, men de passar också på att ställa ut sina egna bilder från Politikens fotografer. Kolla här! Jag fick en fin inbjudan av Henriette Lind som jobbar på Politiken, så jag kunde se utställningen. Det är också Henriette som ligger bakom den fina tidningen som de gör varje år, som de kallar Foto. Nej, inte tror jag att Jan Grarup har fått något storhetsvansinne, inte. Jag tycker du ska passa på att se filmen om du har chansen, och köp också hans självbiografi eller hans andra böcker med för den delen. Tillsammans med några andra fotografer blev jag inbjuden av Sony att följa med till Turkiet och testa deras nya kamera Alpha 9 2, kallar de den. Där fick vi chansen att fotografera flera olika sporter och olika ljusförhållanden. Jag tycker det ser riktigt bra ut.